Tjena, Gustav på Surfish här, och här framför mig har jag en väldigt spännande produkt. Det här är en Astron Sirius. Den må se lite skum ut. Det här är ju en bräda som är anpassad för att ha i sjöar, åar, vattendrag där det forsar på. Och en bräda även som du kan köra i vitvattenvågor med små vågor. Så att det är en väldigt spännande speciell bräda. Den är 9,6 fot lång, så den är inte jättelång, men den är däremot 36 tum bred. Jag syns knappt bakom här, då är jag ändå 1,90. Så att den är väldigt bred, ganska kort, kompakt, 6 tum tjock, som det ska vara för att få en riktigt styr bräda. Precis som alla Astron-brädorna så har den dubbla kammare. Så det är två ventiler här, som man blåser upp mittendelen först, för att därefter blåsa upp den yttre delen. Och det är just för att få brädan styvare och mer säker. Styrheten kommer i och med att det sitter en vägg som går hela vägen här, hela vägen på andra sidan. Som gör att när du väl står på den så blir svikten mindre i brädan. Den håller sig styvare, då kommer den gå snabbare när du paddlar på den. Den känns mycket mer prestanda just i och med att den är styvare. Den andra delen just med de dubbla kamrarna är att säkerhetsaspekten blir ju bra mycket större. Till exempel på den här, skulle man få ett litet hål någonstans på ena delen, så kommer du alltid ha en del som är upplåst. Så att skulle luften sticka i någon av delarna, då flyter den fortfarande. Så att det är en väldigt, väldigt stor säkerhetsaspekt. I och med att den här delen är anpassad för att köra i forsar och vattendrag, så är den ju double skin såklart. Det är dubbla lager. Hela brädan här, hela undersidan, så väldigt robust. Blir ju lite tyngre av double skin, men i just det här fallet så vill man verkligen ha den så styv och hållbar som det bara går. Här i kanterna sitter ytterligare ett lager just för att få den ännu mer robust. Man drar ju padden här mycket. Man sätter ner den på backen, så att då vill man ha den så hållbar det bara går. Så att den kommer hålla länge. Här framme, hänger med, sitter ju fyra fästen här, som du kan fästa en gummikord. Gummikorden följer med. På de här brädorna ser man också handtag på ovansidan här fram i nosen, här på sidorna. Det är dels som du ramlar av den om det forsar på med vattnet, så skulle du lätt kunna ha hugga tag i brädan så den inte sticker. Lätt att kränga upp sig på brädan igen. Så att de sitter här framme. Här bak sitter lilla ringen, sätter man fäster man en leash i, så att den inte kan sticka ifrån den. Här ser vi paddingen. Bra 5 mm padding, bra grepp i. Sitter ju bak en tail kick här. Så om du åker i småvågor till exempel, så vill du alltid komma bak på brädan. Och här bak så vill man ha kontakten så man inte halkar av den. Så det sitter en kick här. Precis samma om du åker i en fors där det forsar på lite, då vill du komma bak på brädan. Så bra med en riktig tail pad här, en kick. Om vi flippar runt den här så ser vi att här finns det fenor. Sitter ju 5 fenor här nu, och alla hänger med, de här 5 fenorna. Ska du till exempel köra i vågor med den, kan man plocka bort så man bara kör mittfena, eller så kör man alla 5, eller man kör de här yttre fenorna. Skulle man åka i en fors till exempel, där man kanske kommer in på lite grunda partier, då kan man köra utan den mittfenan, man kör bara de 4 små fenorna. Men som sagt, allting hänger med. Det här är ett, man klickar bara i fenan, man skjuter i den och klickar i en liten spärr. Supersimpelt. Här i mitten sitter en US-box som vi kan se på de flesta upplåsbara brädor. Man sätter i den och skruvar i en liten skruv. Här på undersidan ser vi också tydligt just det här dubbla kammarna. Så hela vägen här på undersidan är upplåst, och den yttre delen, så 2 delar. Man kan även se här bak, det är väldigt mycket sväng bak i kick i tailen. Och det gör att till exempel när du är på vågen så får du lite enklare att svänga runt den, just med att den är lite mer böjd här bak. Och samma här i nosen, så har den lite mer kick upp i nosen, just för att den inte ska dyka om man åker ner på en våg eller står i en fors. Utan, så lite mer shape på brädan, verkligen tänk till där just på formen, att det verkligen ska fungera. De här brädorna kommer ju i en lite större rygga. I och med att brädan är 36 tum bred, så är den ju lite bredare.
Så här får man faktiskt med en 165 liters rygga, så väl tilltagen. Hänger med en paddel, en aluminiumpaddel, en justerbar. En tredelad variant som man lätt får ner i bagen. Och den här ser man enkelt, just justeringen sitter ju gradering här. Och den här går mellan 160 till 215, så det är ett bra spann på den. Den passar för väldigt, väldigt många, ska jag säga. Man brukar generellt sett säga att man ska ha ungefär 10 cm längre paddel än sig själv. Så det är lätt att se och ställa in här. Pumpen hänger med. Sitter tryckmätare här uppe. Ska i 15 PSI i den här, så det ser man enkelt när man är färdig med pumpningen. Och lite att tillägga just med det här med PSI och lufttrycket som det ska vara i bräddena. Ofta hör man att det ska vara 20 PSI eller 25 PSI för att en bräda ska vara tillräckligt styv och att den ska vara rolig på att paddla på. Just i det här fallet med Astron-bräddena så är det 15 PSI i dem. Men tack vare att det är dubbla kammare, att det sitter de här väggarna mellan, så gör det att brädan kommer upplevas mycket, mycket styvare än en bräda som har 15 PSI som inte har dubbla kammare. Så därför kan man absolut jämföra de här med en bräda som ska ha 20 eller 25 PSI. Den kommer kännas minst lika styv om inte styvare. Tillägga om pumpen, sitter en liten spärr här, lite sprint. Just man kan rycka ur den om man ska ha lite ändra lufttrycket. Det sista momentet för att få i det sista trycket kan vara lite tyngre. Kan man rycka ur den här lilla sprinten. Leashen hänger med. 10 fots coil leash. Sitter ju här bak som sagt i ringen. Och den andra sätter du i runt fotleden. Så du alltid har en connection till brädan så du inte sticker ifrån den. Om man är nu ute och hittat en riktigt livlig fors så vill man att brädan är kvar. Man får även med lite lagningspatchar om man nu har fått ett hål på den. De här är ju väldigt robusta, men som sagt, som är allt upplösbart, finns det ju risk om man har satt den i något vasst att man kan ha fått ett litet hål. Men brädan är inte förbrukad då om man har fått lite hål, utan det går bra att laga den. Man får med lite patchar i rätt färg. Man får även med en ventilnyckel, en plastnyckel. Så det man ska göra är, första gången man blåser upp en uppblåsbar bräda, det är att pumpa i 15 PSI, lufttrycket som det ska vara i den. Ta den här ventilnyckeln, sätt i den i ventilen och så drar man åt ventilen ordentligt. För det är inte alltid att de är helt åtdragna när de väl kommer leverera till oss. Så se till, dubbelchecka det här, dra åt ventilen ordentligt så att det inte kan finnas någon risk att det ska pysa luft runt ventilen. Utan tajt till den ordentligt. Kommer du behöva göra första gången du använder brädan, sen kommer du inte behöva göra det mer. Men spar nyckeln. All right, för att summera den här brädan. Det är ju en lite specialbräda kan man säga. Astron Sirius är ju en bräda som är anpassad för vågor. Små vågor glida på vitvattnet. Och även för att, kanske primärt vad jag tycker, en riverbräda. Alltså en som du kör med i forsar. Du vill ha den i vattendrag i år där det flyter på lite. Så att den här kommer passa väldigt bra för de som vill ut och upptäcka lite mer vattendrag och forsar och sådär. Och passar också, ska jag säga, väldigt bra som lite vågbräda. Och den är ju stabil att stå på, enkel. Så att Astron Sirius, spännande produkt, finns på shoppen och på webben.